Okej, okay, jag hade ju pressat att ni kom i videon. Jo, det gjorde jag. Och i den här videon, så som ni såg i början, så såg ni att jag kanske tittar på er, men det tänker jag säga så för att folk märker det ibland. Ja. Och i den här videon så vill jag önska er en trevlig helg. Nu är det äntligen fredag. Nice. Ja. Ja, jag har inte så mycket att säga. Vi hörs i nästa video och får se vad det blir då för video. I see. I will see that. Ja, vi hörs i nästa video och säger jag gillar att kommentera på några recept, ring, kommentera eller så missar ni aldrig en video. Kommentera vad ni ser på min kanal. Jag vet inte vad ni ser riktigt. Nej, men då kan ni kommentera era bästa tips till mig. Så kan jag fixa det. Då säger jag gillar att kommentera på några recept, ring, kommentera eller så missar ni aldrig en video. Tack för mig. Ha det bra. Hej då.